har jag rotat i en av mina frölådor och jag har bestämt mig för vilka tre sorters paprika som jag ska odla i år. Förra året så odlade jag bara California Wonder, den röda och den gula, men jag tänkte att jag ska ha lite mer variation i år. Jag har odlat massa sorters paprika och det finns videor om paprika på den här kanalen i en spellista som just heter Paprika, lämpligt nog. Men i år så kommer jag begränsa mig till tre sorter och jag ska så dem idag. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling med trädgård i zon 5 i Sverige. Och jag har den här kanalen för att jag vill informera, intressera och inspirera dig till ett liv med mer odling. Och jag har ju den här favoriten då, jag har California Wonder som en favorit och jag kan inte släppa den. Det är den paprikan som jag tycker liknar mest en köpepaprika. Alltså den är stor, den är saftig, den är kött. Det är liksom en perfekt paprika i mina ögon. Så den kommer jag att odla. Jag har några frön kvar av den köpepåsen som jag har. Och sen så nästa år ska jag så mina egna California Wonder frön som jag tog förra året. Och det finns en video på det när jag petar ut fröna ifrån den här paprikan då. Men California Wonder blir det, en gul paprika, som sagt stor, köttig, bra. Sen så ska jag odla två andra sorter och de har jag odlat tidigare men jag minns inte riktigt. Det blir ju så när man odlar väldigt många sorter att man inte riktigt har koll på vilka sorterna är och vad man hade för omdöme på dem. Så nu ska jag köra dem en gång till, får vi se vad jag tycker. Den ena heter Lipstick och den är ifrån Runobergs fröer och jag lägger en bild här bredvid så ser du den. Den är ju kanske inte riktigt som en lipstick utan den är mer en vanlig traditionell form eller lite spetsigare form. Den är inte riktigt så rund som California Wonder är utan den blir lite spetsigare i formen. Och om man läser det här då så är det alltså att den är tjock, väggig, saftig och god paprika för växthus och bra lägen utomhus. Så det är liksom min ersättare då till den röda California Wonder så tar jag den här Lipstick istället. Och sen så ska jag odla en paprika som heter Extasa. Och den är också ifrån Runobergs fröer och om man läser på den så står det då att det är den längsta paprika som de har sett, att den blir 25-30 cm lång, den blir röd, väger 130 gram ungefär och den fungerar oftast fylld och bakad i ugn och köttet är sött och saftigt. Och den här Extasa, den har jag även fått frön ifrån min jättebra odlarvän som heter Nina. Hon heter Nina Chilihead på Instagram om ni vill följa henne. Hon är chili-tokig. Men där har jag fått frön ifrån henne också. Så att jag måste ju prova den här nu igen helt enkelt. För jag har ju testat den tidigare. Men det kommer jag så. Jag kommer så i såna här pluggbrätten kan vi kalla det då, men där är det bara 6 stycken pluggar i och de här är ganska nötta nu men de funkar fortfarande. Så det blir det liksom 6 plantor av varje sort här är tanken. Så 18 paprikaplantor, det ska jag försöka tränga ihop tillsammans med den chili som jag precis har sått i växthuset, men det tror jag ska gå bra. Jag är inte så rädd för det här med just avståndet mellan paprikaplantor och en odlare som jag följer i USA, hon pratar ganska mycket om att paprikafrukter eller paprikaväxter gillar att holding hands, så det innebär alltså att hon planterar dem väldigt nära varandra och att det inte ska vara något bekymmer, och det är så som jag har odlat och planterat tidigare också. Och jag tycker också att det här med paprikan, att den, om den är liksom, om jag har 2 stycken tomatrader och jag har en paprikarad emellan för att utnyttja utrymmet där som är ganska lågt då, så fungerar det väldigt bra. Så att tränga in de här paprikaplantorna tror jag ska funka bra i mitt växthus som ändå är 15 kvadrat. Så jag ska så de här sorterna och paprika är ju ljusgroende och det har jag pratat om i en tidigare video om paprika med, men då lägger jag alltså fröna bara ovanpå jorden, man behöver inte trycka ner dem, men det är viktigt då att man har dem under belysning sen när de gror då.
Och en annan sak som jag ska säga är också att jag kommer att så 2 stycken frön i varje cell här då av den här Lipstick och Extasa. För att om man tittar på baksidan här så står det att det är en extra frömängd i påsen på grund av att det är lite lägre grobarhet än normalt. Här har vi 52% på den här och på Extasan har vi 68%. Så då sår jag 2 frön i varje för att vara säker på att det faktiskt blir någonting. Och sen så kan jag helt enkelt knipsa bort den som ser sämst ut av de här 2 sen när de väl växer upp. Men det är ju väldigt uppskattat tycker jag att man trycker en sån information på baksidan när man säljer fröpåsen och att man då är generös nog att ge lite mer frön i påsen. Så det ska Runåbergs ha ett stort tack för. Nu har jag petat ner de här fröna i de här cellerna då. Och på den här California så är det alltså 1 i varje. Men i de andra 2 så är det alltså 2 frön i varje cell. Och hur det här nu gror, hur jag omplanterar, vilka krukor och när och hur lång tid emellan och allt sånt finns i den här videoserien då som heter Paprika från frö till frö. Så där har du massa information om just hur jag gör i omplanteringar och så vidare. Och så hoppas vi på en extra fin paprikasommar även detta år. Jag tycker faktiskt att paprika är någonting som är ganska så lätt att lyckas med. Inte på friland, det har jag inte lyckats med. Men i växthuset så tycker jag att det fungerar kanon. Så om du inte har provat att odla paprika tidigare så tycker jag verkligen att det här är året där du ska passa på att prova det. Så nu ska de här under växtbelysning och sen så väntar jag bara på att se det gröna titta upp.